Erik har nu hållit på att klippa i 3 timmar. Han har tagit här, jättefint. Och så har han tagit här, jättefint. Det är inte alls mycket kvar. Nej då. Kolla här bara. Det är bara här, här, här. Ja. Det är lite kvar om man säger så. Men Erik är jätteduktig.